Här kände inte jag igen mig så att jag gick nog rätt. Å andra sidan så är det ett tag sedan jag såg någon orange markering och nu är jag på det här rullstensfältet eller vad det nu är. Så borde jag se en markering åt något håll, för här har jag ingen aning om vart jag ska. Så att jag gick nog rätt sist. Men mellan då och nu så gick jag nog fel. Då får jag gå tillbaks. Men jag är ute och vandrar, så det gör ju ingenting om jag vandrar lite till. Det ser ju ut som en stig det här. Borde ju finnas någon markering här. Där! Ja, jag ser. Det var värt att gå tillbaka. Det var inte så långt, det var ju typ 25, 30, 40 meter kanske. Och det här är, tror jag, det som kallas för en rullstensås. Och det är alltså med landhöjning och inlandsis som har dragit över här. Så har alla de här stenbubblingarna liksom slipats och gnidits mot varandra. Så att de har blivit mer eller mindre runda. De här var inte så runda. Det finns ju sådana där som är typ jätterunda stenar. Eller rundare stenar. Det finns en sån i Luleå till exempel. Den är mycket jobbigare att gå på. För det är liksom... Det där kändes ju som att det var som jordlager under stenarna. Men där känns det som att det bara är djupt med runda stenar. Och alla rör på sig när man går på dem. En liten skavsårsrapport då. Jag känner att de finns där. För tillfället så stör de mig inte så mycket. Jag tog en Ipren i morse. En av 4 Ipren. Mest för att de ska ju vara antiinflammatoriska. Så jag tänker att det kanske hjälper läkningen. Eller så. För det var lite rött och varmt runt skavsåret på vänster sida. Jag känner ingen direkt anledning att klaga över skavsåren. Så det är klart jag hade varit gladare utan dem. Ännu gladare utan dem. Men man får se det från den ljusa sidan. Nästa vandring. Då har jag gått in de här skorna. Och då kommer det bara vara glass och ballonger. Alltså det regnar inte. Men då och då så hör man sån här riktigt kraftig åska. Ser inte blixtarna heller så det kan ju vara väldigt, väldigt långt bort. Men man hör att någonstans, inte alls för långt bort, så åskar det ordentligt. Och det betyder ju att det också regnar ordentligt, inte allt för långt bort. Men jag har klarat mig bra hittills. Jag har fått några droppar regn bara. Ser ni hur fint det är här? Alldeles trollskt och öde. Och inte så mycket folk man möter heller. Det var som sagt 4 personer vid lägret i natt. Och sen gick det förbi ett äldre par, skulle jag tro. Sen har jag mött en ensamvandrare. Och sen har jag... Vad mer? Jo, ett ungt par som var ute och trail-löpte i den här terrängen. Det måste ju vara helt underbart. De borde ju bo här i närheten. Så det här är liksom deras vardag. Och då får man ju hoppas att de uppskattar det och förstår hur fantastiskt fint det är att bo så här. Inte för att jag skulle vilja göra det. Men gör man det så ska man ju se det fina med det. Nu börjar det inte helt oväntat regna. Men det var ju bara något som jag hade förutsett. Som ni ser så är min t-shirt redan genomblöt av svett. Så det finns ingen mening att ta på sig någon jacka. Det är ganska skönt när det svalkar av det kalla regnet. Men vi får väl se, det beror på hur mycket det regnar. Om det börjar ösregna så kanske jag tar på mig någonting. Och här har vi en liten bäck. Jag har inte druckit så mycket, mindre än vad jag borde. Så jag kanske tar och fyller på den här flaskan som jag har i handen i alla fall. Det var svårt att fylla flaskan helt för den var så grund. Jag fick i en massa skit där också. Jag får prova en gång till. Ser bättre ut. Det är inte så mycket skit som kommer in här. Kanon! Som köpes.
ljudet av den här pålande bäcken är så fint. Och på något sätt den här vetskapen om att den här vackra fina lilla bäcken finns i min flaska. I alla fall lite utav den. Och snart är den här underbara bäcken även en del av mig. Ja, det är fint. Här har jag suttit en ganska bra stund nu och njutit av utsikten och fram till alldeles nyss också av sällskap med 3 tjejer som var ute och vandrade. De gick också söder till norr. Så då kan man ju liksom fråga så här, men vad finns det här, vad finns det här? Finns det något bra badställe längs vägen? För jag tänkte bada snart eftersom jag inte har badat igår. Man vill ju inte släppa med sig tvålen helt i onödan liksom. De hade med sig en liten och en stor gas, men den stora gasen var sån här, den andra sorten, så den funkade inte på deras campingkök. Så att när jag kom så höll en av dem på att prata med sin syster om tips och hur de skulle kunna värma sin mat idag. Jag bjöd på lite gas så att de fick äta lunch. Det var trevligt att få hjälpa någon. Och jag tror att de uppskattade det ännu mer än vad jag gjorde. Alltså det är så jävla bra stämning med andra vandrare när man är ute och går. Om man liksom tar sig tid och sannar till att prata och man märker att de är lite sugna på att prata så är det jättebra stämning. Jag brukar ju egentligen vara en sån här lite surgubbe och tycka att det är skönt med ensamheten. Men när man går mot folk, då kan man möta dem på typ ett sånt här ställe, sitta och snacka en stund. Och sen får man ju ändå den här ensamhetskänslan resten av tiden. Och de bekräftade att vattenhämtningsplatserna som jag hade fått av danskorna, att de var korrekta. Så att jag inte blev blåst där, utlurad i skogen. Det var trevligt. Och som sagt, nu ska jag ta det lite lugnt en stund till här. Kanske äta. Jag måste kolla hur det går med mina ransoneringar. Alltså, det här var extremt störigt. Den här mediamodden, alltså den här grunkan som man får en ingång till mick och så vidare, den är bara att packa ner. Tråkigt för er att det är så mycket motljus. Kul för mig att jag hade värsta galna frisyren. Ingen idé att ha med sig. Den här sladden, den gör ju ingen nytta nu. Den här, den gör ju inte heller någon nytta nu. De här grejerna gör ju inte heller någon nytta nu. Den här är jag däremot glad att jag har med mig. För nu kan jag köra kameran utan mediamodden. Men det här ljudet, det är ju för taskigt. Alltså det är sjukt störigt. Däremot, den här lilla rackaren, den har en knapp. Så att om jag trycker på den här. Om jag trycker på den här knappen. Så börjar det lysa rött. Och jag vet inte liksom vad som händer med den här inställningen. Men jag tror att det spelas in i den här. Så att det kommer bli mycket jobbigare för mig. Ja, den här är ju helt onödig också. Det kommer bli mycket jobbigare för mig att redigera det här. För då måste jag synka det här ljudet. Det kanske finns något bra arbetsflöde för det. Men jag måste alltså synka det här ljudet. Och det blir massa extra jobb för mig. Vilket gör att jag kanske inte orkar redigera ihop det här. Från och med nu. Men förhoppningsvis så är det inte så mycket extra jobb. Det är ju lite mer jobb att jag måste trycka på en knapp och så vidare. Men förhoppningsvis så kommer det ändå lösa sig. Så man får inte hänga läpp och man får inte deppa. Och har jag tur så kommer jag gå förbi en välsorterad bensinmack där det finns en sån här sladd att köpa. Men jag tvivlar ju på det. Men vem vet, det kanske finns någon radio-tv-handlare här i krokarna. Eller kanske någon med en lödkolv som kan hjälpa mig. Det går ju faktiskt att laga den. Man ska kunna klippa den här och sätta fast den på en sån här. Går jag förbi någon sorts radio-tv-handlare, då ska jag se om de kan hjälpa mig med det här. Och förklara mitt problem och så vidare. Men det är sånt som händer. Det händer ju alltid oförutsedda saker. Man kan aldrig förbereda sig för allt som kan hända. Men det gäller att ta saker med ro och vara lite glad. De här, alltså, nu var det här karma för att jag tyckte att det var lite roande att tjejen hade med sig fel gas, eller? Tji fick jag. Jag trampade sönder mina egna grejer. Men det var ju tur att det bara var en sladd. Tråkigt att jag har ägt den här i typ 2 dygn. Alltså, när man har en trådlös mikrofon,
Då tänker man att det inte ska vara problem med kablarna. Typ att man råkar bryta av en kontakt på en kabel. För det är ju en trådlös mikrofon. Känns inte det rimligt? Ha? Vem hör jag av mig till om det här? Titta här, ett sånt fint initiativ av någon som bjuder på vatten. Men jag har vatten. Men det var jättefint av dem i alla fall. Fan, idag verkar det vara en sån där dag. Alltså, jag har med mig en t-shirt. Det känner ni till vid det här laget. Och sen hade den liksom hasat upp lite, kände jag när jag rättade till ryggsäcken. Så jag skulle dra ner den under ryggsäcken. Och då ska vi se om jag känner. Det blir ett hål i den här. Det är som en liten äggla här. Ja. Inom en timme så är både t-shirt och ljudupptagningsutrustningen försvagad. Det kanske funkar här. Jag hoppas det. Jag inte ska googla sen hur det här funkar liksom. Men så mycket frågor. Tidkoder. Har du någon tidkod om där? Vad heter filerna? Hur får jag ut filerna? Vad är det för kvalitet på filerna? Det är så mycket att tänka på när man är ute och vandrar. Alltså nu har jag gått, jag tror jag har gått 28 kilometer längs den här leden. Och det är ganska mycket sånt här. Det här är ju en väldigt bred och fin, bra grusväg. En skogsväg kanske. Men det här är ju typ, vad fan, det här är ju typ en 70-väg i Norrland ju. Och som sagt, det är ganska mycket sånt här. Så att det drar ner betyget markant på den här leden. Det kanske skärper till sig. Jag har hört att den norra delen, de nordligare 3 milen ska vara sådär. Och det är ju de jag är på just nu. Men lite besviken är jag faktiskt. Och nu är det asfalt här också. Jag lyckas gå här på sidan, så jag går inte på lera liksom. Men det här är typ, när jag var liten och gick typ till förskolan, eller lekis eller vad fan det hette, förskola hette det. Då gick jag på en mindre väg än det här. Och sen liksom hela min uppväxt har jag ju typ bott i sånt här område i princip. Så det här är liksom, ja, jag drar ner betyget ännu lite mer. Och här kan jag liksom inte ens gå på sidan av vägen, för här är det en massa gräs ändå fram till asfalten. Ja, sorry att jag är lite gnällig. Undrar om gnället har att göra med att jag råkade paja min kabel. Så kan det faktiskt vara. Hembygdsgård med en massa aktivitet. Så är det ganska trevligt ut. Men these shoes are made for walking. Inte för att kolla på fotutställningar på hur det såg ut förr i tiden på landet. Det vet jag ju. Jag har ju bott på landet förr i tiden. Nu tror jag att jag har irrat bort mig i det här samhället. Om jag ska vara ärlig. För att jag känner inte igen de här svängarna på kartan. Och en sån här karta har ju liksom inget gatunamn. Men jag tror inte att jag har gått rätt. Så att jag ska nog ta fram min telefon och se om jag kan lokalisera mig på Google Maps liksom, som en riktig hardcore-vandrare. Jag måste fan börja bli bättre på att hålla koll. Jag bara går och går och går. Jag håller liksom inte utkik efter skyltar. Nu har jag verkligen inte sett någon skylt på jättelänge. Ja, här bakom mig ser man någon sorts konstutställning då. Som jag har hamnat på. Ska vi se här. Kartor. Jag har inte gått rätt. Det har jag inte. Jag kanske kollar in den här konstutställningen först. Det ska jag göra. Alltså kolla på det här området. Känns ju fan som töre alltså. Jag googlade lite, kollade manualen för den här micken. Och goda nyheter. Den har 8 timmars, tror jag det var. Man kan lagra 8 timmars ljud i den, eller 5, jag kommer inte ihåg. Men det var mycket, tillräckligt troligen. Den har 14 timmars standby-tid. Jag antar att man inte behöver hålla på att stänga av den då.
Den gör det själv efter en stund så att jag slipper stänga av den. Och den har 5 timmars batteritid vid inspelning. Så det betyder att den borde ju räcka liksom hela dagen. Så det blir inte så mycket krångel förutom vid redigerandet och att jag liksom måste hålla på att starta den samtidigt. Synka ljudet, bla bla bla. Men gött mos. Riktigt nöjd. Kanske man ska slå ett slag för de här lurarna. De heter, eller mikrofonerna. De heter Ulanzi AM18 tror jag det var. Eller Professional Microphone. Går de också under. Ska ni göra något litet projekt då ni behöver spela in bättre ljud än det som man får från en GoPro till exempel. Kanonbra. Då behöver man liksom inte vara på rätt avstånd och man kan vara 2 pers och det räcker upp till 100 meter tror jag det var. Och nu dyker det upp en liten pizzeria här. Och jag hade ju tänkt käka pizza men inte förrän Docksta. Och jag har ju typ ganska mycket mat ser ut som på min lista. Så käkar jag pizza här så får jag bära mer. Bättre att maten tar slut än att den inte tar slut. Om man har haft med sig den helt i onödan. Alltså det luktar ju rätt gott. Men då måste jag ju bära saker i onödan. Det blir inget. Och här går man även förbi en Coop. Och medan jag funderat lite på vad jag skulle kunna tänka mig vara sugen på. Så det enda jag kan komma på att jag är sugen på. Det är mindre vikt på ryggen. Så jag behöver ju äta upp min mat. Inte köpa på mig mer mat. Så här ska det finnas vatten. Skylt vatten. Och det här verkar vara sista vattentagstället innan ett tag. Jag ska snart peka den där pilen. Det här känns lite shady. Man ska gå runt här bland där! Det var en stor och tydlig skylt för vatten. Fan så fint. Då är det alltså dags att fylla på allt vatten här på den här lilla kranen. Och så ska jag klara mig på det till imorgon antar jag. Känns fan konstigt här. Jag måste stänga av ljudet så att det... Så jag hade ju ganska mycket vatten kvar. Där kan jag fylla på 1 liter. Här kan jag fylla på 1,5 liter. 1,5 liter kan jag fylla på. Den här är nästan full också. Jag ska smaka på det här vattnet och se om det är godare än det jag har med mig. Då kanske jag byter allt vatten. Jag hade tänkt starta den här vattenkranen med min väska stående där. Det var ju jättedumt. Det löser jag. Den som är observant ser att jag tjuvstartar lite med den här. Att jag egentligen inte har kommit till 45 än utan att jag är på drygt 30 av leden. Men leden är ju kortare än vad jag hade tänkt. Och jag borde ju räkna med hur mycket jag har gått också. Eftersom jag gick ju ändå en del första dagen där. Så då blir det liksom att jag är lite före. Jag behöver ju få i mig energi och jag behöver få i mig salter. Så att det är bra. Jag ska inte vara envis. Får man till ett sånt här patenterat gubbstånk. Ska vi se. Fan, jag ser nu att det börjar ta ut batteri i kameran. Jag har gått ett helt batteri idag alltså. Men jag kör på det så länge jag förklarar mig en stund till. Alltså det här är verkligen min barndom. Ish. Så här lite eternithus, lite villor i olika slitet format. Någon mekanisk verkstad mitt i allt. Vad är det här? Bussgarage kanske? Och det är väl okej. Alltså det är väl inte som att det är jobbigt att återuppleva en massa barndomsminnen. Men det är för jävla tråkigt för jag vill uppleva naturen. Inte en jävla små samhällen liksom. Kolla på kartan nu så jag ska tydligen gå efter den här asfaltsvägen nu i typ 1 mil. Och det är så här tuver på sidan. Så det är liksom jobbigt att gå på sidan om utanför asfalten. Så nu blir asfalt i 1 mil troligen. Fin utsikt där mellan husen. Men det är inte därför jag är här. Jag är här för vildmarken. Var är vildmarken? Alltså det är verkligen mycket som påminner om där jag har vuxit upp. På gott och ont. Det är lite kul att tänka tillbaks på de fina minnena man har därifrån. Men jag tänkte ta och göra en liten lista på vad som är samma.
Ganska slitna hus. Mycket granskog. Sån här ljusgrå asfalt med mycket sprickor i. Och dessutom så är det så här hjulspår för att någon har tyckt att man ska burna lite bara för att man kan. Så är lite risiga, lite rostiga bilar. Det behöver inte vara så jävla fint. För det spelar liksom inte så stor roll. Alltså om det inte liksom ser nytt ut. Då är det okej. Jag såg en brevlåda som det stod Onato och OEU på den. Och jag bara, Onato och OEU? Ja, men de kanske har någon sorts det kanske är ett företagsnamn. De kanske liksom har någon enskild firma eller något litet aktiebolag. Så jag gick och funderade lite på det där. Vad kan det vara förkortning på? Sen kom jag på att det är ju OEU och ONATO. Då är det den här typiska norrländska surgubben som är emot allt. En riktig sån här nej-sägare. Han är minsann inte med i EU. Och han är minsann inte med i NATO. Alltså Sverige kan vara det. Men han är jävligt o-NATO och jävligt o-EU. Det är precis som där jag växte upp. En sak som skiljer däremot, alltså den här orten som jag gick igenom nyss. Köpmanholmen. Alltså Köpmanholmen. Vad har vi? Alltså det här. Jag ska säga här vad vi har för ortsnamn. Håleviken. Bäck. Åmyntet. Alltså kom igen. Vad är det för jävla prettonamn? Där jag växte upp. I Töre. Kalix. Siknäs. Sörn. Sangis. Råme. Vad har vi mer då? Morjärv. Övermorjärv. Umbyn. Orbyn. Böle. Körreböle. Ja, Överkalix får vi inte glömma. Vad har vi mer då? Norrbotten är lite bättre alltså. Lite bättre. Men det är mycket, men lite. Men det här, sen de här hjulspåren här. Ja, det är Norrland alltså. Fy fan, är det som att vara hemma. Ja, jag kom på några fler ortsnamn som jag glömt bort som rullar jävligt bra på tungan alltså. Så vad hade vi? Sa jag Innanbäcken? Så jävla bra namn! Vart på du? Innanbäcken? Innanbäcken, fattar ju vem som helst. Vitofors. Vitvattne. Vad har vi mer då? Sa jag Råme? Ja, det sa jag nog. Och Morjärv. Och Övermorjärv. Och Bandersbyn. Sa jag Bandersbyn? Ja, men det gjorde jag nog. Kolla där. En DT. Men det var inte det jag skulle säga. Jag är i Näske. Och det fanns ett ställe som heter Näske lax. Och det såg trevligt ut. Det låg 400 meter bort eller 300 meter bort från vägen. Så jag orkar inte gå dit. För jag vill bara in i skogen nu. Men där var det en liten skylt att man kunde ladda sin powerbank eller mobil. Och det hade ju varit trevligt. Klockan är i för sig 5 så ska man liksom ladda sina grejer i en timme. Tappar man en timme. Och jag har 3 fulladdade GoPro-batterier. Mobilen är på typ 70%. Powerbanken är helt slut och det här vädret gör att det laddar väldigt så dåligt av solpanelerna, men jag klarar mig. Fan. Vilken dålig timing, kolla. Näskedagen 26 juli, det var igår. Då fanns det alltså fika, hamburgare, våfflor, korv, bakluckeloppis, hoppor, knallar, ankrejs, karusell, ponnyridning och kaninhoppning. Ja, men det är hamnfesten 2 augusti. 3-rättersmiddag, insläpp 19.30, 300 spänn. Gigantiska skylten här, ska jag få mer. Varför får jag inte med skylten för? Den är ju med. Den här gigantiska skylten, det är så jävla liten display på framsidan av kameran. Den här gigantiska skylten säger att det är 2 kilometer kvar till Skuleskogens nationalpark. Och det låter ju trevligt. Där hade jag tänkt slå läger, tror jag. Och taktmässigt så första dagen minns jag inte hur långt jag gick. Kanske 17 kilometer enligt leden. 18 kanske.
Nu tror jag att jag är på kilometer 40 av leden. Så jag har gått lite mer då idag. Och jag ska väl gå lite till. Och det här är lite jobbigt. Det är en jättelång uppförsbacke här bakom mig. Men jag verkar i alla fall vara på väg in i någon sorts mindre bebott område. Och det känns bra. Ja, vad heter du då? Jag heter Hygge. Karl Hygge. Ha, fattar ni? Först lite mysigt. Sen det här. Vilken jävla curveball alltså. Hur fan. Vad fan alltså. Vad fan. Jag trodde att jag var på typ 38-39. Jag vet inte riktigt varför. Och sen ser jag den här jävla skylten. Jag är på 35. Jag är på 35. Jag måste bli bättre på att hålla koll. Kanske är bättre på att räkna. Jag träffade en man alldeles nyss som kom från Skuleberget. Nu är det väl någon kilometer kvar till naturreservatet börjar. Och han berättade att i natt så hade det varit 7 tält där uppe. Alltså nu är jag 200 meter in i Skulebergets nationalpark. Och det här är något helt annat. Det är så här det ska vara. Nu är jag glad igen. Jag mötte en man på väg upp från den där backen. En äldre herre som hade varit ute och vandrat. Som skulle bryta för att inte tiden räckte till. Men han berättade att han hade varit uppe på Näskebodarna, Slottsdals någonting kanske. Som är ungefär 4 kilometer härifrån. Passar ganska bra för mig att sova. Han hade i alla fall varit där uppe och då var det typ 7 tält. Medan de här 3 svenska tjejerna som jag träffade, de sa att de hade ju typ inte träffat någon. Och då började jag fundera på det är ju söndag idag. Så då var han där lördag till söndag. Det kan ju vara så att det liksom är ett utflyktsmål för många att gå upp lördag till söndag bara. Folk i trakten som liksom jobbar och bara vill göra någonting trevligt på helgen. Så kan det ju vara. Eller så missade de det, för de sa ju också att de hade varit någonstans vid någon topp. Och där hade kiosken varit stängd för de hade varit där för tidigt. Eller var det kanske de danska tjejerna som sa det? Jag vet inte fan. Jag hoppas att det inte är 7 tält där uppe. Och han nämnde också att det kanske var lite veka träd där uppe. Så att det kanske inte går att hänga hängmatta. Men det fanns en stuga med 4 bäddar. Han sa att det var mycket mygg också. Men jag har inte tyckt att det har varit mycket mygg någonstans här. Vi får väl se. Det är 3,8 eller 3,7 kilometer dit i alla fall. Eller 4, jag vet inte. Och om jag tar mig dit, då har jag enligt min klocka gått typ 26 kilometer idag. Och den takten säger ju att man skulle göra det här på 5 dagar. Men jag ska inte stressa. Idag var ju en ganska tråkig vandringsdag. Om det är en så här fin miljö imorgon, vilket jag antar att det kommer vara, så tänker jag att jag ska unna mig en liten speciell upplevelse imorgon. Imorgon kommer vara en speciell dag. Sug på den du. Och det här stället Docksta, där jag tänkte käka pizza. Jag gick förbi en pizzeria och sket i den, men jag tänkte käka pizza i Docksta. Det har jag liksom tänkt in i min plan. Där, om jag går de här 4 kilometerna nu och sen tror jag att det är inte jättelångt till Docksta. Så imorgon kanske jag tar det lite lugnt också. För att sen vakna upp utanför Docksta och bara gå lite kort. Kanske klämma in en lunchmeny där. Så att jag är där liksom vid tidig lunchtid. Hänger på låset vid 10. Bam! Ge mig nummer 4 på lunchen. Lite så ser min plan ut. Alltså finns det inte möjlighet att sätta upp hängmattan där uppe, vilket ju alltid kan vara ett alternativ. Det är ju det som är liksom mitt svingnum, att inte kolla upp saker eller planera så väl. Då hoppas jag på att jag kan bo i den här stugan liksom. Alltså det här är ju väldigt fin terräng. Uff. Den väger ju nästan upp från den där jävla asfaltssträckan. Jag har kanske gått 1,5 kilometer in i naturreservatet. Och efter knappt 1 kilometer så var det typ 4 tält eller något.
Så det bådar ju inte så gott. Å andra sidan så är det ju mindre än 1 kilometer från parkeringen. Och det såg ut att vara några barnfamiljer och sådär. Så det är mycket möjligt att det är någon som bara kom dit över dagen liksom. Att det är liksom mer en övernattning än en exploring så att säga. Och man får ju faktiskt vara glad att naturen är så otroligt lättillgänglig i Sverige. Men det är ju den naturen som inte är lättillgänglig som är den man verkligen vill se. Det här är en jättefin stigning här. Jag vet inte om man ser vägen bakom mig, men så här ser det ut. Mycket fint. Lite tröttsamt, så att min svett har börjat droppa igen. Och ja, jag är ganska trött måste jag erkänna. Men det ska bli skönt att komma fram. Och än så länge så finns det granar att hänga hängmattan i. Men de är tunnare och tunnare. Jag skulle ju kunna slå läget typ här. Men det skulle ju vara trevligt med lite utsikt och sådär. Så att kanske 1 kilometer kvar eller något nu bara. Så har jag gjort dagens insats. Här har vi en jättefin liten bro här. Skravvelbäcken. Och ja, titta så fint. Och här efter bron så har vi en lång trappa. Och nej, men den kommer nog bli ganska jobbig. Men inte ens i närheten så jobbig som den hade varit innan det fanns en trappa där. Fan vad nöjd man är att de har byggt en trappa här. Alltså kolla på den där stigen. Tänk att gå ner den där stigen i regn. I mörkret. Fy fan. Men trappa. Memas problemas. Okej. Nu har det planat ut lite. Jag är ganska andfådd. Jag går på en trall här. Och eftersom det har planat ut så tänker jag att jag kanske har kommit upp på platten liksom. Och här finns det nog träd som är tillräckligt grova för hängmatt i alla fall. Så det är både ju gott, för det ska vara för jävla skönt att sova i hängmattan alltså. Först preppa allting, rigga upp allt. Sen gå ner och bada. Sen värma på lite mat. Och sen ligga i hängmattan och gosa och kolla på förhoppningsvis en fin utsikt. Och så tror jag att det är lite nedkyld så att man har badat. Vilket jag tror är jättebra just nu för att syresätta ställen som mår dåligt i min kropp. Det här ruset som blir efter att man har badat kallt riktigt länge. Och så ligga och mysa i en varm hängmatta med lite chili con carne, lite lufttorkad skinka, lite prästost, lite mac and cheese tror jag att jag hade också. Alltså det låter ju för bra för att vara sant. Här är en sjö. Jag hade rätt. Ja, det finns träd. Men jag tror inte att det är den här sjön. Jag tror att det är 200 meter till eller något. Till själva campet. Jag har ju träffat så mycket folk redan idag. Och igår. Känns som att jag har fått sån här social overload. Fan, jag är skittrött faktiskt. Kanske inte orkar vara social heller. Och då framstår man ju bara som en sur gubbe. Eller? Men jag känner mig inte som en sur gubbe. Jag känner mig ganska glad faktiskt. Oj, vad fint. Jättefint. Det blev en bra dag idag i alla fall. Även om den började med ganska dåliga scenarion. Men ja, här är vi. Skuleberget. Nu är jag alldeles strax framme. Jag är liksom mellan de här två små sjöarna. Jag måste säga att den här gubben var ju galen. Alltså det är perfekt att slå upp en hängmatta här. Alltså, alla träd kanske inte skulle hålla för det, men de allra flesta, i alla fall väldigt många. Och
Det är glest mellan träden, vilket är perfekt. Så det här är ju en hängmattades dröm nästan. Hur fan, jag lever alltså drömmen. Det är drömmen jag lever. Det här var en fin tältplats, kan jag inte klaga på. Ska vi se om jag orkar bada eller om jag ska käka först kanske. Jag kanske käkar lite först. Det är många kalla nätter.